Jag känner mig så fruktansvärt ensam. En fråga som jag har ställt mig de senaste åren är: hur många vänner har man egentligen? Jag menar, jag har säkert 40 000 vänner på Facebook. Men hur många vänner har jag som verkligen finns där för mig när jag behöver dem? Jag känner mig så ensam. Så det här är faktiskt själva anledningen till att jag kom hit till Skeppsholmen idag. Det är faktiskt anledningen. Jag behöver svaret på en fråga. Jag måste få veta. Jag måste få veta. Ola. Är du med mig ikväll? Är du med mig ikväll? Det är en ganska viktig fråga för mig. Jag måste få ett svar.
Hallå, är du med mig ikväll? Lite vördnadsfull inför en baslegend. Han är det. Jag måste ändå fråga Jarkin, är du med mig ikväll? Men om ni är med mig ikväll så får ni hjälpa mig. Kom igen!